Jag har bokat in er i kabiner då. Så att ni får det som står på era boardingkort liksom. Och boardingkortet är också tax-free-kortet. Så. Några frågor? Men norska pengar är slut nu. Men lönen då? Det är väl. Jag hittar ingenting. En. Men jag har alltså svenska, norska och danska pengar i samma ficka. Det är väl galens. Titta, en krona har jag där. Lite globotrottar med. En krona och så. Sex kronor. Så, 26 norska. 26 och har du? Ska vi göra om dem? Direkt när vi går in på affären. Direktamente. 37. Eller 47 eller 37. Kan man undra? Vi säger 37. Så säger vi. 40. 57. 57 norska. Oj. 77. 80 norska har jag. Vad ska jag för dem då? Vi är totalt för neden. Jag har 80 norska. Det är så pass. Ja. Nu skyller du mig 80 svenska. Jag skyller dig någonting. Nej, för jag har gett dig massor med saker under resans gång. Så att, vad har jag fått av dig? Skämt. Små irrläror. Öppnat dörren. Hjälp dig och ta dig samman innan vi ska gå ner till receptionen. Till exempel. Nej, jag skyller dig någonting. Nej, det är sant. Snälla, öppna nu, när vi står här och väntar. Va? Snälla. Ja, nu kommer hon, då går vi in och handlar. Så bråkar vi. Okay. Vet du om en sak? Bo har du Åre? Kan du se vuxna män som är... Runtar runt som bebisar här framme. Ja! Rock! Yeah.
Ja, välkomna hem till mig. Garderoben. Här är sminkväskan. Inte det jävligt Oda? Liksom helt, helt full. Helt fullmatad med grejer. Vill kolla in. Ja, bokhyllan, musik. Vilken är sämst egentligen? Jag tror att det är viss brist på svängar på första låten. Ta det också. Regn och vind i parken. Ja, nej, men det är ju så här man har det här hemma. Jag blir bättre och bättre på att vara tråkigt. Listen, tack.